Jag tänkte så här, ni pratade om Kristi brud ju. Ja. Och ja, det är ju hela församlingen som ska räknas som Kristi brud, eller Ja, hur? exakt. Himmelska bröllop. Ja, det Men är det. så tänkte jag, det hade gått något mycket snett ju. När jag tänker på Philadelphia-församlingen i Knutby Ja, det är bra. Det kan vi och prata om. den Kristi brud, hur kan han inbilla en hel församling att hon är Kristi brud? Kan du förklara det? Jag kan berätta. För att det är nämligen Ja. så här att jag känner han som var pastor över den här kvinnan som kallar sig själv för Kristi brud. Just Jag har det. haft ett samtal med honom. Han var pastor över henne och innan han var pastor i en församling. Jag ska inte säga var och sådär, lite känsligt. Men sen känner jag också folk som har varit i den församlingen. Och de kom tillbaka och de kunde bekräfta att hon sa verkligen att hon var Kristi brud. Och det var en hemlig lära som de hade där i början. Då de sa att de ville liksom välkomna de här två bröderna som var från ett ställe. Och då kom de, när de hade umgåtts, varit där på bibelskolan ett tag och så vidare. Och så då tog de dem, ni ska få reda på den här hemligheten. Det här har vi henne, hon är Kristi brud. Och då är det så här att den här församlingen i Knutby var egentligen inte en pingstförsamling. Församlingen i Knutby var en trosförsamling, det var Livets ord. De flesta hade gått Okej. på Livets ords bibelskola. De hade Hagin, Kenneth Copeland och andra villolärare som de följde. Och inom trosrörelsen så har man en lära som säger så här att Guds ord säger en sak, men profetians ande, smörjelsen, den helige ande, om det blir en konflikt mellan smörjelsen, den helige ande, och Guds ord, då väljer vi den helige ande, säger man. Och det är exakt det som katoliker också säger. Katolikerna säger så här, om det blir en konflikt mellan traditionen, det vill säga den helige andes röst i församlingen, så följer man alltid traditionen, det vill säga det som den helige ande har sagt, och inte Guds ordet. Så när påven talar ex cathedra, alltså när han talar i lärofrågor, då talar den helige ande, som många katoliker säger, den helige ande talar när påven talar. Så det betyder att det är Gud som talar och då är det det som gäller. Men så säger inte Guds ord att vi ska göra. För att all uppenbarelse och alla tilltal från den helige ande måste prövas med den tidigare givna uppenbarelsen i Guds ord. Det vill säga, Bibeln är det som styr och säger vad som är rätt och fel. Och om du får en uppenbarelse, då måste det prövas med vad skriften säger. Men då är det så här ett problem, för att många kristna kan ju inte sin bibel idag. Och då kan en helig ande säga massa, eller de här falska profeterna kan säga att en helig ande talar genom dem. Och säga, nu ska vi kunna få gifta oss med flera hustrur. Va? Får vi? Ja, men det står ju så i Bibeln, säger de, så hänvisar de till Gamla Testamentet. Och så säger, vad står det någonstans i Nya Testamentet att Gud har ändrat på den saken? Och eftersom de flesta kristna inte då förstår vad Nya Testamentet säger, och de har inte läst och de har inte begrundat och de kan inte, har inte kommit till insikt om det, då kan de bli lurade. Men om de hade förstått vad Bibeln säger, så står det klart och tydligt i skriften att det är bara en enda hustru man får ha. Man får inte ha flera hustrur. Man får bara ha en enda hustru som kristen. Och det gäller till döden skiljer oss åt. Men i gamla förbundet, det är gamla förbundet, där kunde man ha flera. Så Knutbyförsamlingen började då liksom, den här kvinnan då, som kallar sig själv för Kristi brud, och många, många andra där, de hade uppenbarelser. De fick tilltal från det som någon kallade den helige ande, men som inte var den helige ande. Det var Satan som utgav sig för att vara den helige ande. Och då kommer det in folk i sådana sammanhang som är riktigt grova och onda människor som utnyttjar situationen. Och så får vi den här pastorn som utnyttjar alla sexuellt och sådana saker, va? Därför att då kom han utifrån och han kunde utnyttja systrarna eller kvinnorna på det här viset då. Men man ska ju inte man ska inte vara i ett sådant sammanhang. Man ska fly från ett sådant sammanhang. För att det är Guds ord som klart och tydligt ska styra. Och man ska ta avstånd ifrån sådana här sammanhang när de börjar profetera. Och de profeterar hej vilt och de talar hit och dit och de skrämmer upp folk. Och Gud är kärlek. Gud är kärlek. Och du kommer direkt att märka, okej, Gud kan tala riktigt radikalt ibland. Och man kan faktiskt tala, liksom, det kan bli liksom
Man kan vredgas i kärleken. Kärleken vredgas inte så lätt, står det, men den kan vredgas, för Jesus var ju kärleken personifierad och han vredgades ibland. Men när han ser orätten och orättfärdigheten och det felaktiga. Men Gud är kärlek och den hotar inte. En sak som är väldigt viktigt för vi måste förstå. En sekt och en sektledare, då får man aldrig ifrågasätta honom eller den personen. Men Gud vill, som, precis som här i den här fråga pastorn säger, ni får ifrågasätta mig, korrigera, ifrågasätta, säg, men du säger ju så här, pastorn, det står ju faktiskt så här i Bibeln. Och så ska det vara i en församling också. Man ska få ifrågasätta, men det gäller ju viktigt att man inte gör det på ett felaktigt sätt, för då blir det bara en massa frågasättande hela tiden och så kan man inte predika. Och då står det så här, och finns det ett klagomål mot någon äldste, det vill säga någon pastor, då måste det finnas, det får bara ske om det finns två eller tre vittnen som kan bekräfta det. Då kan man också ta upp klagomål mot pastorn, för då får man göra det offentligt och så ska man ställa sig upp. Pastor, du säger så här. Du har gjort det. Jag såg att du satt och smygsöp på puben där liksom. Och så säger du liksom så här, så kommer du hit då. Och jag såg att du, eller som den här, vad heter den här snubben nu då? Den här falska profeten som, ursäkta, kanske trampar någon på tårna här nu, men hette han nu igen? Det finns många falska profeter. Ja, men han som kom ut med, de hade fotat honom där han kom ut från ett hotell med en annan evangelist tjej som var jättevacker. Han hade en fru, hette han. Ja, oh, just det. Han hade Zacharias. Nej, det var en annan. Han gjorde det också så. Men det här Benny Hinn. Han också? Ja, visst. Han hade raggat upp en evangelist kvinna där som var profetissa. Alltså, de kom ut från ett hotell, hade sovit hotell, gick hand i hand. De trodde att de var ensamma, men då var det de som hade tagit foton och visat här för dem. Okay, med horbockar och hor och hela bunten. Alltså det är så hemskt det där. Och det ska man ifrågasätta, det ska man korrigera och det ska man liksom tillrättavisa. Och den här, Kristi brud i Knutbyförsamlingen, hon trodde allvarligt på det själv, alltså att hon var Kristi brud. Alltså. Du, jag kan säga så här, att det var pengar som låg bakom det hela, för hon fick ju smycken för miljoner. Ja, det kan man tänka sig. Hon fick utlandsresor, hon levde som en drottning där och hade ju, ursäkta, jag ska inte säga för mycket vad hon hade, men hon hade ju män som gav henne vissa tjänster då, inte sexuella dock, men med andra grejer. Så det var så perverterat och ont, så det var mord och synd. Och den som är fylld av helig ande, och då kan vi läsa ett ord för att visa här, då står det så här, i ordet så här, så står det så här. Det här, om du ber, om du bekänner dina synder, om du ber till Herren och läser hans ord regelbundet, då har du den heliga andes smörjelse över ditt liv. Så då betyder det att du kan känna att det är något som inte stämmer. Men faran är här nu att det är många som säger att de har smörjelsen i den heliga ande, därför att de läser inte Bibeln och de ber inte, men ändå säger att de har smörjelsen i den heliga ande. Och det är farligt, utan du måste leva rent i ljuset själv som kristen, läsa ordet och vara ödmjuk inför Herren och be om för sanningen. Då är smörjelsen igång. Då står det så här i vers 26. I första Johannesbrev kapitel 2, vers 26. Jag skriver här till er om dem som vill bedra er. Men i er förblir den smörjelse. Smörjelsen här, det är den heliga ande. Det är Gud den heliga ande. Smörjelsen, det är en Gud den heliga ande. Herren den heliga ande. När man är född på nytt så har man Herren den heliga ande. Men i er förblir den smörjelse som ni har fått av honom. Och ni behöver ingen lärare. Okej, vad är det här då? Vi behöver ingen lärare. Vi behöver ingen påve. Vi behöver inga profeter. Var och en av oss som vi är. Men lyssna nu, vi får inte missförstå det här. För att en del säger då så här, som är upproriska kristna, som är, jag behöver ingen lärare, jag går min egen väg. Och då går man ju snett, va? För Gud har ju gett oss lärare, det är enligt Efesierbrevet 4:11. Så har han gett oss tjänstegåvorna att vara lärare. Men det betyder inte att de här lärarna ska säga att de är någonting i sig själv. Utan en tjänstegåva som Gud har sänt, en lärare, han undervisar småbarnen till att de ska lära sig att vandra ledda av den helige ande. Smörjelsen. Okej, ni behöver ingen lärare.
Men er förblir den smörjelse som ni har fått av honom, och ni behöver ingen lärare. Ty smörjelsen, det vill säga den helige ande, undervisar er om allt. Den talar sanning, det vill säga Guds ord. Vad är Guds ord? Johannes 17, 17. Guds helgade mig genom sanning, ditt ord är sanning. Den helige ande talar sanning i enlighet med Guds ord. Och inte lögn. Gör som den har lärt er, förbli i honom, förbli i Jesus. Okej, okay, så det finns ett beskydd som alla kristna på nyttfödda människor har. Och det är den helige ande. Om man bara är ödmjuk inför Gud, om man ber, om man läser ordet. Nu är det så här, nu finns det många kristna som tror att de har smörjelsen i den helige ande. Och så ser de en profet som kommer, och då förkunnar den här profeten eller den här pastorn någonting som de inte känner till. Och då tror de helt plötsligt, jag har aldrig hört det här. Det här är från Satan. Ja, men det kanske bara du som aldrig har hört det. Du kanske inte har förstått det. Men du måste alltid pröva det med sanningen. Inte med vad du har läst. Inte med vad du har fått höra. Utan vad säger Guds ord? Så anden talar alltid i enlighet med Guds ord. Och vi har fått den helige ande som en smörjelsen, som ett skydd. Och smörjelsen undervisar alltid enligt Guds ord. Han säger, när du hör någon tala, någon falsk profet som säger att man kan börja tala om pengar, börja tala om att man inte behöver leva, att man inte behöver be. Jag pratar, vad heter den här snubben nu då? Den här skrattprofeten som säger att man ska gå omkring, och han är en bartender för en helig ande, kallar han sig själv. Så börjar alla skratta helt. Jag hade en syster när jag studerade teologi, biblisk teologi, så hade jag en syster där som var god vän med honom. Eller den familj som han bodde hos i Florida. Och då en gång så var det så att när hon skulle väga dit, och så skulle hon hälsa på dem över julen. Och då sa jag till henne, och då sa hon till mig att ja, den här mannen kommer vara där. Han kommer vara där tillsammans med familjen där. Och då sa jag till henne så här, du, gör så här. Fråga honom hur mycket tid han spenderar med Guds ord och i bön. I bön inför Herren. Fråga honom om det, och var inte misstänksam så att han själv misstänker, utan han frågar, jaha, hur mycket ber du och hur mycket läser du Bibeln då? Skulle hon fråga, och så förklarar jag för henne hon skulle göra. Då skulle hon få reda på sanningen. Hon sa, jag ska göra det. Hon åkte dit över julen, så kommer hon tillbaka. Och då sa hon så här, du, jag ställde frågan till honom. När jag ställde frågan, åh, kära Rodney Howard Brown, hur mycket ber du och hur mycket läser Bibeln? Då sa han så här, jag behöver aldrig be, och jag behöver aldrig läsa Bibeln. Smörjelsen är hos mig hela tiden. Och jag har varit chockad. Det här säger hon direkt. Alltså, fråga. Då sa jag så här, där ser du. Om Jesus behövde be ständigt, om han behövde be hela natten, om han behövde liksom verkligen vara inför Gud ständigt och vandra ledd av anden och så vidare. Och så säger den här personen att han inte behöver det. Nej, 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 nej. Det är villfarelse. Så man får vara väldigt försiktig. Och man prövar alltid. Men problemet är att jag har ju kallats för falsk profet många gånger. Och jag blir ju kallad för falsk profet. För jag är ganska radikal. Jag säger ifrån, och jag säger nej, det här tolererar jag inte. Men då är det så här att hur prövar vi de falska profeterna? Till exempel som Knutby och sen, på deras frukt. Följer de Guds ord? Vi får med andra ord inte bara lyssna på massa rykten. Jesus hade ett dåligt rykte, han kallades för falsk profet. Paulus hade dåligt rykte, han kallades för falsk profet. Och alla apostlarna de här. Men det var falska rykten. Jesus var en gudsman, Paulus var en gudsman. Så det sprids ju lögner också. Men du måste ta reda på vad som är sant. Och det är det här som är problemet, är att man får inte lyssna på rykten. Ja, det är därför som jag säger, jag lyssnar inte på rykten. Jag köper deras böcker och lyssnar på vad de skriver där. Och vad de säger på YouTube och så vidare. Då ser man direkt om man är falsk profet eller inte. Och nu vill jag då summera det här med Knutby och så vidare. Vi tänker på Knutby, församlingen som hamnade så fel. Då det var egentligen häxor. Den här kvinnan som kallar sig själv för Kristi brud var ju en häxa egentligen. Hon hade infiltrerat med sina tjänare och tjänarinnor, sina falska villolärare som
inte följde Guds ord. De hade liksom infiltrerat en vanlig pingstförsamling som var där och röstat ut dem i sån här församlingsmöten och tagit över. Som en gökunge kommer in i en annan göken. Man lägger ju äggen i en annan fågelsbo så att säga. Och så när äggen kläcks så liksom puttar gökungen ut alla andra och tar över helt och fullt. Och så mamman förstår ingenting och bara matar och matar och matar hela tiden. På samma sätt gjorde man då i Knutbyförsamlingen, och det slutade i total katastrof med mord och sådär. Och när det ju, när Kristi brud hade ju den här och Fosmo eller vad han hette, pastorn där. Han var hennes personliga tillfredsställare om man säger så. Men vad som är grejen är att vi tänker ofta så, ja, men det var då i Knutby. Men vad var det som gjorde att Knutby blev så fel? Jo, det var ju det att de hade fått in en felaktig ande. De åkte regelbundet till Livets ord, och Livets ord har ju då sin grund i Kenneth Hagins villfarelse, sina sataniska. De förnekar Jesu blod och de säger att Jesus blev en syndare, och de säger att när man blir frälst blir man lika mycket Gud som Jesus blev Gud. Och många andra villfarelser har de där. Och då fick de liksom, då fick de den här falska anden, och den här falska anden producerar då de här villfarelserna. Men i våra församlingar idag så har vi detta, det är ett ännu större problem i våra församlingar idag. Därför att den här falska vilda anden, den sprider sig, den falska anden. För folk åker upp och blir befläckade och får en annan ande i sig när de går på sådana här falska församlingar. Sen kommer de till sina egna församlingar och börjar då liksom sprida den här falska anden genom förbön och falska profetior. Finns nu alltså så mycket falska lärare. Jag har precis att lyssna på en kille som heter Jonathan Kleck. Jag tror han heter Kleck. Och då är jag liksom, för att jag blev lite orolig för den älskade broder som har liksom, ja, det är många som lyssnar på dem. Och då säger den här Jonathan Kleck i, bland annat att Gud, Herren Gud skapade Elohim. Och Elohim skapade jorden. Alltså det är så sjuka grejer. Han säger att Gud, han är en singularitet som består av energi. Jag skulle kunna posta, ni ska få lyssna på de här. Och då säger han liksom att Gud är energi. Nej, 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 det är helt fel. Energi och materia, det är samma sak. Energi och materia är samma sak. Och Gud har skapat all materia och all energi. Gud är ande, och det är inte detsamma sak som energi. Gud är ande, Gud är personlig, energi är opersonligt. Och energi är skapat, det har kommit till. Men Gud har aldrig blivit skapat och aldrig kommit till. Han har alltid förblivit. Is when the Lord God formed man, he didn't create man in Genesis 1. He was forming something with the system that had already taken form, creation. Now watch. However, the Lord God made Elohim, though. Elohim just broke off from the whole. So think of the whole. The Lord God is one. The Lord your God is one. Think of a singularity, a point of singularity of energy. That's the Lord God. Well, if something breaks off to go do its own thing, the Lord God still made it, even if it goes and starts a planet called Earth. The Lord God still owns everything it does. So if he wants to form part of that formative process that Elohim has already begun, he's more than able to, because it's his anyway. He allowed Elohim, he allows it. So it's called free will, by the way. You're not the fake thing from Genesis 1, because in Genesis 1, it's a sham. Genesis 2 is what the Lord God formed. Is there any issue with my logic or my understanding of the scriptures? There's a yes or no answer. It's not arguable. And if you want to argue with it, again, you fall into Matthew 13. To you it has not been given to understand the mysteries of the kingdom of heaven. To me it has been given. 3 MMPIs, don't forget.
So anyway, so here's Elohim. Elohim started it. The Lord God comes in and forms man from the dust. Så den här Jonathan Kleck då, som jag håller på att studera, han undervisar här, och jag vill bara säga i kärlek till alla, var försiktiga och var på er vakt. Någon fin.